Hej och välkomna! Idag ska vi ta oss en liten titt på Vårgårda. Och här på Kungsgatan hålls en cykeltävling i världscupen för damer i mitten av augusti. Och målet är ungefär där vi står nu. Och här på Murartorget finns en liten konstverk gjord av Bosse Anås, föreställande Fåglundbröderna. Det var fyra bröder som tävlade i cykel på 60-talet. Och de tävlade i OS två gånger och vann brons i Tokyo 64 och silver i Mexiko 68. Och de fyra bröderna är Sture Fåglund, Erik Fåglund, Gösta Pettersson och Thomas Fåglund. Och här har vi J.P. Johansson, mest känd för att ha uppfunnit skiftnyckeln. Han har uppfann även rörtången. Tack för att ni tittat. Prenumerera och dela gärna filmen så ses vi nästa gång. Hej!